Dalsland. Dalslands landskapsblomma är förgätmigej. Landskapsdjur, korp, landskapssvamp, smörsopp och landskapsfisk, hornsimpa. Ungefär halva Dalsland är täckt av skog. I skogen är naturen bergig och här glittrar många sjöar. I Dalsland är det tätare mellan sjöarna än någon annanstans i Sverige. Längst i öster ligger Vänern som är Sveriges största sjö. I den sydöstra delen av landskapet breder den stora Dalboslätten ut sig. Det är ett av Sveriges plattaste områden. Väster om slätten tornar Kroppfjäll upp sig som en mörk mur. Kroppfjäll är ett vidsträckt område med skogklädda höjder och många sjöar. Eftersom det växer så mycket skog i Dalsland har landskapet många industrier som använder trä och som råvara. På den här tiden använde alla järnbruk tackjärn som råvara och dalslänningarna köpte sitt tackjärn i andra landskap. Men på 1800-talet la alla järnbruken i Dalsland ner. Då kunde det inte längre konkurrera med järnindustrierna i andra landskap. Åmål är Dalslands enda stad.